Tänk att det var vi som fann bebisen. Den nya Dalai Lama. Det kommer bli hedrade hemma i Tibet. Yes. High five! Så. Vad heter konstverket? Ja, titeln står på brickan där. Utan titel. Tycker du att det är en fisk värdig vårt bördiga landskap? Inte när du säger det så. Säger det så? Utger sig för att vara polis. För att komma över sitt snusk. Jag är påkommande med snusk. Detta är en social katastrof för mig. Vem kan ha bastat med honom? Nelson Mandela kanske? Har du hans nummer? Du. Ska vi ringa och kolla i alla fall?